Amerika, Amerika, helt grym. Amerika, vi har linnen, bil för terräng, George Washington på en peng. Kom igen, frihet, paj vi får. Det gör mig röd så jag fäller en tår. Allt mellan tusen folk på sig själv på fotot, Samuel L. Jackson på portot. Promenerar vi Jersey Shore, så har vi Mount Rushmore. Grilla godis över FNL och örnen som gör alla ställd. Amerika, Amerika, helt grymt. Amerika, våra fett. Amerika, grilla kött. Amerika, Top Gun. Amerika, fotboll. Sen har vi Raven som kommer med en danssensation, yo! Hej, jag heter Raven och jag ska visa en dans. Tar vi den här obetalbara danslåten? Den smäller som dynamit! Du har ett omtänksamt hjärta. Möjligheter kommer. Var positiv och utåtriktad. Positiv. Du är full av magi. Du är klok. Gratis tårta. Wow! Om du känner ett behov, knäck en kaka. Är något svårt att komma på, knäck en kaka. Om du stöter på problem med livet som du lever, strunt i det, mannen, knäck en kaka. Knäck din kaka, kaka. Knäck din kaka, knäck din kaka. Ta något smaskigt gott när du knäcker din kaka. Kom igång min vän när du knäcker din kaka. Ta en sedelbunt när du knäcker en kaka. Knäck din kaka, knäck din kaka. Knäck den baby.